Malin Berghagens nya insikt om pappa Lasse, drömmen som aldrig besannades, han ville vara. Malin Berghagen pendlar mellan sina boenden i Stockholm och Järvsö, blandar därmed pulserande stadsliv med lugn och harmoni på landet. Hennes pappa Lasse Berghagen försökte ha samma livsstil, men kunde inte. Hans dåliga hjärta satte stopp för honom. När vi köpte gården i Järvsö förverkligade jag inte bara min dröm, utan även pappas, skriver hon på sin blogg. För en knapp månad sedan gick allas vår favorit Lasse Berghagen, 78, bort efter en längre tids sjukdom. Han hade lidit av ett hjärtproblem ett tag och återhämtade sig aldrig från den hjärtklaffsoperation han genomgick i september. Familjen meddelade att han hade gått bort under förmiddagen torsdagen den 19 oktober. Läs mer, Lasse Berghagens sista ord till döttrarna Malin och Maria, känslosamma avskedet, där jag är nu saknar jag er väldigt mycket. Direkt strömmade kondoleanserna in. Lasse Berghagen var omåttligt populär och älskad tack vare sina visor och sånger, sina år som programledare för Allsång på Skansen, och för sin varma och generösa personlighet. Lasses kärlek till hemstaden. Han bodde centralt i Stockholm med sin fru Eva, 71. Han var uppväxt i Enskede, en söderförort i huvudstaden, och bodde även stora delar av sitt liv i Tyresö och framförallt på Östermalm. Hans kärlek till den sistnämnda stadsdelen märks bland annat av då han ska begravas vid Hedvig Eleonora kyrka, precis intill Östermalmstorg. Begravningen äger rum måndagen den 20 november. Även då Lasse älskade sitt Stockholm var han en naturmänniska ut i fingerspetsarna. Hans dröm var att kombinera ett liv i staden med ett på landet. Hans dotter Malin Berghagen, 57, pendlar mellan sina boenden i Sundbyberg, Stockholm, och Järvsö i Hälsingland, där hennes mamma Barbro, Lillbabs, Svensson härstammade ifrån. I ett inlägg på sin blogg, på plattformen Må bra, berättar hon mer om pappans vision. 3 dagar i veckan har jag nu varit i Stockholm sedan sista veckan i augusti. 4 dagar i Järvsö. Känns som att det är en melodi jag kommer fortsätta med även när detta är över. Och när vi ser ur det perspektivet så har det varit bra för mig att se att pendla Stockholm-Järvsö inte är något problem. Tågen har gått i tid och jag känner att jag får det bästa av 2 världar, skriver hon och fortsätter. När vi köpte gården i Järvsö förverkligade jag inte bara min dröm utan även pappas. Han kunde aldrig komma hit på grund av hans dåliga hjärta, men han ringde flera gånger i veckan, och han sa senast i somras, du lever min dröm Malin. Lasse ville vara mer spontan. Hon skriver vidare att båda hennes föräldrar älskade Stockholm, men även den oslagbara svenska naturen. Lillbabs var lite mer spontan och kunde, precis som Malin, flänga lite mellan sina boenden. Men Lasse var mer eftertänksam. Han ville vara spontan men hade inte lika lätt för det som jag och mamma. Jag och mamsen såg huset på landet som vårt andra hem dit vi ville åka så fort vi får tid över. Och pappa den där som planerar in när det går att åka upp, skriver hon i sitt blogginlägg.